Jakob. Packa bil. Johannishus 2.0. Jag var här för 2 år sedan och hade en extremt lyckad jaktdag. Extremt lyckad jaktdag. En sån jaktdag som man inte tror sig ska kunna uppleva. Men det gjorde jag. Och det var ett otroligt minne för livet. Och nu är vi här igen på en lite mindre jakt. Vi är väl en 25 skyttar istället för 60 som vi var då. Men organisationen är densamma. Det är otroligt väl organiserat. Fantastiskt duktiga hundförare, drevkarlar och jaktledare och arrangörer. Det är en spektakulär miljö vi jagar i. Det är ekskogar, bokskogar, tallskogar, granskogar. Det är sjöar, det är öppna åkrar. Det är faktiskt min drömskog, de här öppna ekhagarna med enar och stenmurar. Det är något visst med den här. Det är säkert att jag inte är van vid den här faunan eller biotopen kanske. Hans vaktmästare som bor här på Johannishus, han berättade i morse att de har enorma problem med vildsvinen. De tycker att de skjuter och skjuter och skjuter och har skjutit fler vildsvin i år än någon år tidigare. Men lik förbannat så får de sina åkrar förstörda och det kryllar av vildsvin. Så idag ska vi försöka decimera den stammen. Jag kan inte tröttna på den här spänningen. Att ge sig ut en tidig morgon som idag, vinter, det är -9. Och ja, en fin himmel. Och gå ut och fälla vilt som jag vet kommer bli livsmedel som folk kommer äta, som inte bara kasseras förstås utan tas som hand. Den känslan är för mig omättbar. Jag kan inte tröttna på det här. Det är väldigt viktigt att förstå att bakom en sån här jakt så ligger månader av hårt arbete, planering, organisering etc. Väldigt, väldigt många människor är involverade en sån här dag. Det kan inte finnas en bättre död om du nu har haft turen eller oturen att födas till ett så vackert djur som dåviltet. Men att springa helt fritt i hela sitt liv utan en blekaste aning om vad som komma skall och sen helt plötsligt så svartnar det. Det här är en spets. Och vi får bara skjuta en hind per person per pass. Och min hind ligger där borta. Så det tog ett tag att hinna avgöra ifall det här var en hind eller en spets. För de här hornen är väldigt svåra att se på 50 meter på ett springande djur. Bra avskjutningsgjort. Det här är inga gener man vill ha om man nu avlar en stark stam med fina troféer.
kilometer och står nu i en sjö som heter Östersjön. Det som är unikt för den här delen av landet är att det växer lövskog hela vägen ner till kusten. Enligt utsago så finns det ingen annanstans i Sverige. Och det är väldigt vackert att stå här. Precis. Det här är alltså Blekinges skärgård och vi står på ett näs på den södra delen av en liten halvö. Och vilt tycker mycket om att gå just i strandkanten. Här finns vass. Perfekt för vildsvin. Hundföraren har precis gått in från vårt håll och uppifrån norr. Och det är fullt dröv på många ställen. Det här kan bli helt hysteriskt. Och så är det lövskog. Tjejla. Precis mellan träden där borta. 60 meter bort passerade en jättegris. Alltså jättestor, fläckig, grå, svart, lila. Ganska äcklig färg. Jag har smält. Där. Men inte här. Jag skulle så himla gärna vilja hjälpa Johannishus godsförvaltning att decimera vildsvinsstammen eftersom de har sådana problem. Det som det igen. Nej, det är geten. Nu står hon och väntar på sitt kid. Stackars geten. Det här är ingen rolig syn. Men det är så det går till. Men nu har ju hunden fått upp den här stora fläckiga tjocka grisen. Och drev här lite tag. Jävlar! Vad menar du? Upp. Herregud alltså. Cardiac arrest, precis det som Michael Jackson dog av. Det fick jag just uppleva i den här situationen med stora galten. Jag är helt övertygad om att mitt hjärta orkade helt enkelt inte med mer spänning. Jag har upplevt sån spänning i hela mitt liv som när hundföraren skriker de numera bevingade orden "Pass upp! Stugalt!" Och så hör man hur hunden får fatt på den här enorma besten. Och vi ser den passera med hunden hack i häl bakom lite sly och någon trästam förbi oss. Så vi får inget läge att skjuta den. Den springer ner mot 2 andra hundförare som försöker skrämma upp den mot oss. Men den slinker förbi. Herre min skapare! Det finns en anledning till att sådana stora galtar blir just så stora. För de är lite smartare än de andra. Den här spänningen, alltså jag kommer att leva på den till nästa såt i alla fall. Den här typen av jaktform innebär att man beskattar delar av viltet i ett utvalt område bara en gång per år. Resten av året lever djuren helt fritt och ostört fram tills nästa jakt.
Här på Johanneshus kan man göra väldigt mycket mer än att bara jaga. Man kan alldeles snart dricka den egenproducerade ölen. Hans Wachtmeister som bor här med familj har nämligen byggt ett litet mikrobryggeri. När fick du idén till det här? Det startade för ungefär 10 år sedan. Okay. Kan man säga. Idén föddes. Och sen så har jag fått läsa på. Det började med en passion för att dricka öl. Och sen så kommer förstås det där att hur gör man den? Och vad gör man då? Och det är kornet som vi odlar på våra marker. Okej, ja men förstås. Ja, vad härligt. Så att vi tar det ett steg längre och gör vår egen öl. För 2 år sedan så startade vi, började söka alla tillstånden, byggloven och ställa om den här gamla ekonomin. Och hur många liter kan ni tänkas kunna producera eller brygga per Vi har år? ett mål att landa på 20 000 liter. Okay. Och hur många bärs blir det? Det blir 60 000 bärs. 60 000 bärs. Precis. Ganska mycket. Men så här, var häller man då i kornet? Var börjar processen? Här börjar processen. Här blandar man korn med vatten, eller malt, krossad malt med vatten. Sen går det igenom ett antal temperatursteg för att konvertera all stärkelse till socker. Och socker är det som rester konverterar till alkohol sen. I det här så lakar man, då filtreras malten bort ifrån vörten, alltså den flytande delen. Okay. Och den samlar man upp tillbaks i det här kärlet. Och där kokar man den sen tillsammans med humle. Som är från gården? Lite grann från gården, vi har en liten humlegård. Men den humlegården handlar mer om att komplettera bilden av... Vi kommer inte att vara självförsörjande. Nej, jag förstår. Det kommer att vara på malten. Och vidare? Vidare så kyler man ner och tappar över det där till den jästtanken. Med slang? Med slang, ja. Och där kan man säga att bryggarens huvudsakliga uppgift är slut. Och då häller vi jästen och sen så är det tid och jäst som jobbar. Efter 3-5 dagar här så pumpar vi över i de här liggande tankarna. Okay. Och där får det ligga i... En ale ska vara där i 3 veckor. Den roterar inte, den är stilla? Den är stilla. Och här bör man trycksätta så att den koldioxid som bildas av jästen när den äter socker, den löser sig och blir kolsyra. Okej. Gör man det där rätt så har man en färdig kolsyrad dryck efter 3 veckor. Det är ale allihopa, men olika aler. Gör ni någon pilsner eller lager? Eller? Det kommer vi göra, det är tanken. Och vi ska också försöka få till någon bra folköl och kanske någon bra lättöl också. För att bredda marknaden lite grann. Det här är slut. Sen ska det här in en maskin till för att tappa upp det på konsumentförpackningen. Och sen blir man full? Och sen, ja, det kan det bli om du skulle dricka det därifrån också. Men så är tanken. Okej. Och var tappar ni upp det på flaska? På burkar kommer vi köra, tror jag. Det velar lite fram och tillbaks. Den kommer stå här. Den är inte på plats än. Okej. Och när får vi se det här i handen? Eller när kan vi dricka den första ölen? Till våren eller tidiga sommaren hoppas jag. Härligt. Allting ska vara i ordning. Kommer ni ner på en liten picknick här? Kan vi sitta i gräset och dricka bärs? Det låter bra. Som sagt, god bärs och bra jakt här på Johanneshus. Det är nyckeln till framgång.
Jag stannade upp i svingen. Det ska man inte göra. Som pulsar. Vad i helvete? Ja, den lägger sig. Alltså, ibland har man ingen aning om vad det är som försiggår. Vad var det där? Jag är rätt säker på att det första skottet tog. Men den tog sig så obehindrat över lilla ån som rinner här. Och jag tyckte inte att den tecknade. Det är inget konstigt att vilt springer även när de blir påskjutna. Man kan springa långt. Men den här sprang så obehindrat så jag eldade på. Och de 2 andra skotten var ju tyvärr bom. Jag är ganska säker på att... Och det sista vet jag inte alls. Men jag tyckte att den la sig där inne. Ibland förstår man verkligen inte vad det är som händer. Konstigt. Det här med jakten. Ja, men vilken dag vi har haft här på Johanneshus idag. Sällskapet, maten, den storslagna naturen, allt vilt vi har fått se och förstås jakten. Vill man uppleva en riktigt bra drevjakt i Sverige så tycker i alla fall jag att Johanneshus har allt. Ja, den här gyltan visade sig vara lite för stor än det som var lovligt idag. Vi fick skjuta hondjur upp till 80 kilo, men den här var lite för välmående. Så jag gjorde bort mig här. Om du nu mot förmodan inte redan prenumererar på vår kanal så var jättevänliga och tryck på den lilla knappen där det står prenumerera under filmrutan nere till höger. Vi ses nästa vecka. Hej!